Hallå och välkommen tillbaka till Senjou och Maou. I förra avsnittet så minns jag inte vad som hände, helt ärligt. Det var inte så länge sedan jag spelade in förra avsnittet. Det var den 14, det vill säga i tisdags. Och idag är det fredag den 17. Men jag minns inte så mycket. Vi var hemma hos Tsubaki, va? Och pratade med hennes fader och lite sånt. Och jag tror att vi är precis på gränsen här till att hennes lillebror kommer bli kidnappad. Tyvärr. Eller ja, tyvärr och tyvärr. Det kommer bli ganska spännande i alla fall. Det är det jag försöker säga. Det kommer bli spännande historia. Skitsamma, vi tar och fortsätter här. Jag håller på AFK Castle Wars i bakgrunden här på RS3 på min taskman. Jag är förvånad över hur jävla många det var som körde det. Jag är väldigt förvånad. Det är spotlight just nu så det är förmodligen därför, men ändå. Nåväl, vi fortsätter. The wind tonight is cold enough to pierce through one's skin. Kidnapping. A crime said to be one of the most despicable. However, which crime isn't despicable? Alltså helt ärligt, jag tror att det finns ganska många brott som inte är despicable. Och despicable är ett sånt där ord som jag vet exakt vad det betyder, men jag kan inte översätta det exakt till svenska. Så despicable, om vi kan få en exakt översättning på det. Ja, jag vill bara ha en översättning. Föraktlig. Ja. Alltså, jag skulle nog säga att det finns ganska många brott som inte är despicable. Det beror lite grann på hur man ser på det också. Men det finns ju brott som... ja... Jag ska inte säga för mycket. Jag tänker mer brott som egentligen i någon utsträckning bara går ut över... Alltså hur ska man lägga fram det? Brott som inte går ut över... Brott som inte går ut över en enskild person i den meningen att det liksom... Jag vet inte, det är svårt att försvara det här. Ja, det är jättedespicable, absolut. Maou fully understands that the action he is about to take is a sin. His people had already done a background check. He found the answer. The reason Miwa Tsubaki's family won't sell their land has nothing to do with money. Alltså det måste ju vara vår huvudkaraktär som är Maou. Det måste ju vara det. That land has been in her family since the First World War. Her father is very stubborn. There was no telling how much time it would take using conventional methods to get him to sell. And even if they did take the time out to try, it was doubtful that the result would be a desirable one. This isn't a financial problem. But even so, there is a financial loophole. There are indeed many times when money cannot solve matters. Maou must at least admit that. There are emotions, love, family, certain kinds of pride, things that are more important than money to many. However, even for these exceptions, there's always a way to convert such things to something more fiscal. Mao's plot is to transform the issue from an emotional one into an economic one. That plot took on the shape of a crime in perfect form. He left that place with the faint stride of an evil spirit. Okej, det var väldigt kort. Idag ska jag jobba tyvärr. Vilket är lite synd. Jag hade gärna suttit här och få AFK Castle Wars nu när det verkar vara väldigt populärt. Passa på just nu. Jag ska gå till jobbet. Jag börjar jobba om, vad ska vi säga, 110 minuter.
1 timme och 50 minuter, så jag kan spela in typ 2 avsnitt av det här, sen så måste jag gå till jobbet. Det enda sättet att spela det här och AFK här i bakgrunden. Samla på mig massa tickets och faller. Kommer vara bra på min task, men jag är snart klar med beginner-tieren på den. Jag har fortfarande inte lagt ut avsnitt 1. The next day, jag har spelat in typ 20 avsnitt vid det här laget. Och det är långa avsnitt, alltså det tar flera timmar att göra ett sånt avsnitt. Men, jag får sätta mig ner och faktiskt redigera den. Det är skitsamma. Spelar ingen roll här. Ni har något att se fram emot. RS3 Taskman, det är en episk serie. The next day, I went to Dr. Akimoto's clinic. Han är tillbaka här. Det ser jag faktiskt fram emot. Det var ganska intressant sist han var här. Hej, Kioski-kun. Ja. The counseling room is clean. And Akimoto is smiling like the Buddha. As always. Good morning. I hope that our hour today is fruitful. I won't be showing up until this afternoon, though. We'll be talking about my childhood. Det är allt vi pratar om. Vi har gjort samma sak i ett år nu. Is that so? I don't remember. And it doesn't bother me. What about it? I smiled slightly. Surely you aren't implying that I'm suffering from some form of memory illness. Det är allt jag bryr mig om. Din hälsa, det är andra hand. Med mina pengar i första hand. Det värsta är att det är typ sant. Så det är liksom så här. det är typ sant. Så ja. That's a relief. This doctor is pretty good with words. His pudgy, round face closed in slightly. You mean Asahi Gonzo? It feels like he's talking about someone else. Suddenly, my stomach started to ache. He was a trading company employee. Although he was deep in debt, he was always a wonderful father in my mind. Otherwise, there's nothing much to say. I turned away from Dr. Akimoto. Jag tror jag har ett avsnitt av det här Senjou och Maou. Ja, avsnitt 15. Okej. Jag har inte gett det avsnittet någon namn. Jag minns inte riktigt vad jag skulle döpa det till. Det är kan bli ett problem. Vi får ta och kolla på det sen. Det är jättejobbigt när man liksom rätt vad det är så ska man lägga ut ett avsnitt. Jag har inte gett det något namn. Vad fan? Vad är det, katt? Ja. Vad är det med dig då? Gonzo hasn't told you. Vad sa de? Did he pass away? Gonzo was the one who introduced me to Dr. Akimoto. Nanimo? He looked long and hard at me. Anyway, would you mind if we changed the subject? I don't want to remember these things. I definitely don't want to remember these things. That is a door I've always locked tightly. Dr. Akimoto, please change the subject. Good lord. Prata om mina känslor och psykologen, vad fan. I never once asked for any real therapy sessions from you. I just need a doctor's note so that the school will excuse my absences. Ja, i och för sig. Han vill inte ha hjälp. Mycket. Jag förstår ju hans situation här. That's why I cough up the money to uphold these farcical conversations. Kyosuke-kun. 君にやる気がなくても私はいつも本気なんだよ。仕事だからね。Men det känns som att de har väldigt mycket liksom trådar i den undre världen här. Jag skulle inte han hur lätt som helst bara kunna fejka något sånt här liksom. Hörde vad är det, katt? Ja. Han skulle väl lätt kunna fejka någonting liksom, att han får något papper att jag har varit hos den här psykologen, han har inte ens varit där liksom. Det känns inte som det skulle vara jättesvårt. Så länge han liksom betalar någon psykolog. Jag var här. He spoke almost as if he could see right through me. 遊びじゃないんだよ。ね? Ja, det är ett spel, men... At that moment, a proverb sprang into my mind. You can't judge a book by its cover. There was something important that I was forgetting. That's right. You're an acquaintance of Gonzo after all. Jag skulle säga att jag alltid judge a book by its cover om jag är på en bokaffär.
bokhandel. Det finns väldigt många böcker som har väldigt tråkiga omslag. Typ alla böcker som har någon form av omslag där det är riktiga människor med. Det är liksom så här, jag har samlat ihop 2 statister. De ska ta någon edgy bild här. Sådana bilder är liksom så här. Rent allmänt va? Nej, det är inte direkt min typ av. Kolla, jag fick 2 gold tickets, 1 silver ticket, 20 taler. Okej, that's pretty nice. Jävlar, alltså jag är helt flabbergasted hur många personer det är som spelar Castle Wars. Det är typ 40 personer här. Det är ganska sjukt. Jag vet inte riktigt vad metan är här, hur de gör när de AFK. De flesta AFK, jag vet inte om man alltid ska köra Saradomen. Just nu var det Saradomen som vann här 3-0. Så jag tror det blev uppgjort ganska mycket, men for a moment, I saw the expression of a wild boar in that pudgy face, gazing sharply at me. 君に何の異常もないというのならすぐにも通うのをやめてもらう。重ねて言うが私だって仕事なんだよ。時間は貴重だ。君ならわかるね。 In other words, Dr. Akamoto, you suspect that there might actually be something wrong with me. Det var ganska uppenbart att det är, men Akamoto shook his head in a vague manner. He never answered that question. Never mind. We were talking about my biological father. Is that right? 名前を聞いてもいいかな。 Toshikatsu. I purposely left out his family name. 商社に勤めていらっしゃったと。 In the Sano Corporation, yes. Whenever people hear of someone working at Sano, they immediately get the impression of a great and well-educated man. This impression isn't mistaken. じゃあ転勤が多かったんじゃないかな。海外とか行ったか。 No, not very often. Well, not from what I can remember anyway. I'm pretty sure I was an accountant in the main branch. そっか。君はちょっと普通のことは違うから帰国子女なのかと思ったよ。 I chuckled and shook my head. ところで君のお父さんは商社に勤めていてどうして借金を？ I believe he wanted to build his dream house. That was supposed to be a joke. Alltså på tal om Dream House, det finns en serie på Netflix som Barbie Living in the Dream House eller vad det heter. Den serien är faktiskt väldigt bra. Alltså, om ni inte har sett den, Barbie Living in the Dream House eller vad den heter, kolla på den. Den är faktiskt bra. Den är extremt parodi på sig själv typ. Alltså, förvånansvärt bra. That was supposed to be a joke. 偏見かもしれないが、山王物産の経理をしていたような方がマイホームを持つのに消費者金融を頼るとは思えないよ。 Jag ska bara ställa mig på något AFK-ställe här. Igen. Nu är det ett nytt game här. Vi ställer oss här och sen så... Jag passar på att resta här. Samla upp 150 total minutes of resting. Det är ett annat passivt task. Säger inte så mycket. Vi ska... Dr. Akamoto was exactly right. And in order to pay for his debt, father had to get his hand on dirty money. He was swindled. 騙された。 You know, swindled. Swindled by his trusted friend and ended up becoming his guarantor. Dr. Akamoto gulped when he heard ちょっ this. と待ってくれないか。 It seems he figured it out. 君のお父さんというのは。 An expression of fear and awe spread across his ひょっ face. として That's right. 都市活。 I was aware that my heart was rapidly becoming cold. Yes, he is the Samejima Toshikatsu. Okej, får vi veta mer? Nej, tydligen inte. After that, time seemed to pass in an instant. Dr. Akamoto didn't say a word afterward. He just closed his eyes. After leaving the room, I finally calmed down. I headed for school. Det är de här är typ de mest intressanta liksom, egentligen. Alltså, någon av de mest intressanta scenerna när han är där, för då får vi faktiskt veta en hel del. Upon arriving at school, Kanon immediately began to pester me.
It seemed that she'd been absent from school for a while due to a training camp. 聞いて聞いて聞いて Oh, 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 oh! What is it? みんなも聞いてなんすか何かな She threw her chin up into the air, as if to herald her bragging. のんちゃんね今度テレビ出るよわあすごいいついつ生放送だよいつゲスト出演するのだからいつなの24時間ぶっ続け生テレビっていう番組だから俺の話を聞けよノア Hey, not bad. If you're invited to be a guest on that program, then it means you've really made it big. どんなことするのセントラル街でね夜中ねマラソンしてる人に応援するんだって That night. ちょうどのんちゃんのいるところがマラソンの休憩地点みたいでのんちゃんがお水とか渡すの Is that so? Then a lot of people will show up to see that, won't they? When people gather, money gathers. That's great, Canon. やったー兄さんに褒められた Sammy was the next to speak. 自分もテレビ経験あるんすよね Huh? へえ本当 No, it's an obvious load of bull. As what? Some gloomy character in a comedy show? いえいえアーティストとして芸人いわゆる一つの芸人ですね So it really was one of those comedy shows. まあ私の話はいいじゃないですか Aren't you the one who brought this up? うさみん面白いなお笑い芸人さんだったんだねみんなすごいな私だけ特に目立った活動とかしてないけど私はそれでいいんですLunch break ended on this strange, absurd note. Ja, väldigt udda det där. I dashed out of the classroom right as the bell rang. I was weaving my way through the students as I spoke over the phone. Yes, this is Asai Kioske. I'm heading over there right now. I need to talk with Sunny Corporation's developers. I really don't want to meet with them face to face, but given that the situation still hasn't been settled after all this time, I have to at least apologize in person. I heard Tsubaki's voice. I ignored her and continued my phone call. Oh, a bit late. I see. No, it's okay. Looks like I still have some time before the meeting. So Tsubaki had great timing. After saying goodbye, I turned off my cell phone and turned towards Tsubaki. It should be okay if it's only for an hour or so. How about Central Boulevard? She nodded like a little kid. Alltså jag undrar om vi liksom är... Jag vet inte om vi har låst in oss på hennes route, men det är väldigt mycket utav henne. Jag tror nästan att det är hennes route man kommer komma in på först. Ganska... Nästan vare sig man försöker eller inte. Skulle jag nästan säga. Jag vet inte. Det är som sagt, den här Wish Novelen har en sån här grej att det är main eller common routen branchar av. Så att det skulle nog kunna vara så att vi nästan är inne på hennes route redan. Jag vet inte. Hiroaki, 探してくれたでしょ? All right. That was nothing. We headed for Central Boulevard. Central Boulevard is always crowded around dusk. So, how do you plan to repay me? クラシックの CD とかどうかなと思って。Oh, a gift? 何がいいかな? Thank you for your gesture, but I already own all the CDs I want. ああ、それもそうだね。浅井くんクラシック通だもんね。A fanatic? Me? Well, I wouldn't go that far. If I call myself a fanatic, it would offend the true fanatics. 別にマニアとか。Oh, wait a minute. Perhaps that will be coming out soon. あれ? A CD by a favorite musician of mine.
Although she's taking a break from music, a publishing company is still releasing her CDs. When a company has copyright to the music, even if the musicians no longer play, they can still repackage and re-release their works. 何の楽器？ The violin. へえ、バイオリンなんだ。No, not violin. Violin. It's a V. ごめん。 Her interpretation of air is my favorite. エールっていうと？ Air on the G string. It's so moving that it brings tears to my eyes. Recently, I hear it's been used as a requiem. I can see why too. I wouldn't mind resting in peace if I got to do so to that song. And foreshadowing. G線上のアリアって鎮魂歌なの？ Well, not really. But hey, you remember that big terrorist attack in America a while back? It was used during that. へえ、 What? 知らなかった。 Anyway, I'm really looking forward to it. 楽しそうだね。 Yeah. 楽しそうだね。 Why did you say that twice? 浅井くん、クラシックの話になると生き生きするね。 Well, maybe. 浅井くんが楽しそうだとなんだか私も嬉しいよ。 I see. She really can spout some corny things. And so naturally at that. Anyway, don't bother buying me a CD. Why don't you just treat me to a cup of coffee? You don't have any part-time jobs, do you? そうだよ。 What about an allowance? I looked at the coffee sitting in front of me. The coffee Tsubaki paid for. うちってそんなに裕福なわけじゃないからね。 So, have you been saving your money? 夏休みとお正月にアルバイトしてたんだよ。それでなんとかやりくりしてるの。 You don't work during the semester? 弟、保育園に迎えに行ったりするからね。アルバイトしている暇はないかな。 I see. That's why I went home so quickly that other time. I'm pretty sure this is the second time I've had coffee with Tsubaki. Last time we just chatted for a little bit before parting. 今日ももう少ししたら帰るね。 To Hiraki's kindergarten. Tsubaki nodded. I decided to use this opportunity to get some information. Well, you have quite a large family, right? そうだね。びっくりしたでしょ。 What about family expenses? Your budget's generally pretty tight, huh? どうかな。苦労したことはないけど。 I put on a gentle face. You know, I heard something from an acquaintance in real estate. うん。 Your family's land is situated right in the middle of a market hotspot right now. Your folks might as well be sitting on a gold mine. そうらしいね。 And don't take this the wrong way, but if your dad decided to sell, there are supposedly people willing to pay for your move and the first month's rent at your new house. Tsubaki remained silent. I shouldn't push her too quickly. Sorry, you probably don't want to move, do you? うん。心配してくれてるんだよね。Absolute. Well, the reality is they're backed by Sano. The local government seems to be cooperating with them in the development of this tourist attraction as well. Things might get hairy if you keep rejecting their offers. うちの近くの景色もどんどん変わってるもんね。ご近所さんもかなりいなくなっちゃったみたい。 Well, the term land sharks does sound bad. They're thinking about what's best for everyone. Those moving out, as well as those developing. うん。スキー場の周りに遊園地とかできたら町の人も喜ぶもんね。 Although, those developing the land benefit far more than those people who pushed into selling their family land. ひょっとして大きな目で見たらうちがわがまましてるってことになるのかな。 I wouldn't go that far. That's exactly what I'm saying. でもね、浅井くん、 Huh? Tsubaki's eyes were huge. 私はお父さんの意見に従うんだよ。 I could almost feel her passion. だって家族だもの。
Before my eyes were her true intentions, doubtless, unwavering and stripped bare. お父さんはたとえあの辺でうちだけが取り残されても出ていかないと思うな。私そういうお父さんを応援したいの。In other words, even if I get Tsubaki on my side, it's to no avail. She'll choose her family over her lover. I see. You and your father are really close, aren't you? 大好きだよ。 Of all the youths fooling around this time of night on Central Boulevard, how many would say with a serious face that they loved their fathers? You and your dad must share a lot of fond memories or something. 思い出？ You know what I mean. Beautiful stories, maybe. Like, oh, when I was little, I got lost in the mountain and my dad searched for me day and night. That sort of thing. Tsubaki chuckled. 特にないよ。全然普通だよ。家族でちょっとおしゃれなレストランに食事したり、みんなでリンゴ取ったりしたくらいかな。That's it. 美談か。そういうのなくても、お父さんは大好きだよ。There's always been something I didn't like about Tsubaki, but now I knew what it was. She's too perfect. It had irked me when she ran to help Usami. Tsubaki trusts her friends just because they are her friends. Tsubaki trusts her family just because they're her family. So someone like me, who doesn't trust anyone, feels uncomfortable. I find myself wondering how someone like that could really exist. あ、ごめん。そろそろ帰らなきゃ。Well, it's gotten pretty late. 昨日は本当にありがとう。これからもよろしくね。The brightness of her smile irritated me somehow. After parting with Tsubaki, I immediately made a phone call. On the other end of the line is the person I was originally supposed to be visiting in person. Sano Corporation's developer. Yeah, I'm terribly sorry. There was an emergency that I couldn't put off. Yeah, I understand. I'll make it happen. Yes. I was in a horrible mood. Okej, jag tror vi avslutar här. Vi avslutar på samma ställe där vi började, mer eller mindre. Bara det att... Ja. Vi tar och avslutar här. Jag ska spela in ett avsnitt till innan jag går till jobbet. Så därför så vill jag inte dra ut på det allt för länge. För då kommer jag inte hinna göra det. End of episod 16. Jag får tacka så mycket för att ni tittar på det här avsnittet. Så hörs vi igen nästa gång. Tills dess får ni ha det bra. Tack så mycket. Hej då!